låter ju godare nu. Och jävla gött varvstopp på den också. Vad fan händer med varvstoppet nu då? Jaha, vänta. Ett under att jag inte har sprängt topplocksbackningen än så länge. Men den är ju fin inifrån. CD-stereo vet du. Fan perfekta grejer. Mätarna. Fan ser riktigt skit på den. Nu så, kolla här vet du. Men goodbye.